Jag känner igen några av er och det är ju kul. Är det någon som vet vad det här är? Det är en plånbok med en svensk plånbok med ett antal betalkort och kreditkort, körkort och annat. Och när den här försvinner så får man ju inte ens ge sig ut på vägen. Och den har varit borta ett par dagar. Och jag skulle köra från Umeå hit idag. Men kände inte att jag skulle vända upp och ner på hela kåken. Eller springa på alla ställen där jag har varit. Utan jag tänkte, jag kände en frid. Gud tar hand om det här. Och så kom jag iväg lite senare än vanligt. Så frun skulle åka någonstans. Och hon visste också att jag sökte plånboken. Men vi har haft så mycket annat att göra. Så att vi sökte den inte. Och just innan jag skulle fara så säger hon, nej men, den har ju legat i min väska hela tiden. Och med det vill jag säga någonting. Du har mer i din väska än vad du vet. Och så har jag varit på Nordia och pratat med poliserna som var där och börjat ställa lite frågor. Och de tycker att det är en oro i landet. Det är mycket som inte är vad vi önskar. Och jag sa att jag väntat på det här i 25 år. Och det var ju lite intressant för dem hur jag kunde veta det. Men, så jag sa, vad tror ni? Och då var det en polis som sa, om vi får 10 000 nya poliser i Stockholm så kommer det inte att göra någon skillnad. Vi behöver nya verktyg. Och då tänkte jag, 10 000 nya präster och pastorer. Gör det någon skillnad? Svaret tror, vad jag anser, tror jag mig anar. Det behövs nya verktyg. Och var finns de? I din och min egen frus väska. Det är redan givet åt dig. Det är bara att ta upp och börja använda dem. Och jag tänker, på något vis så är vi sammanlänkade mycket mer än vad vi kanske har anat. Det vanliga, världsliga och opånyttfödda samhället och Guds kyrka har samma problem. Och Gud har fogat oss samman. Det största undret visste jag inte om förrän jag hade läst färdigt teologin. Och det är inte korset. Det är att Gud så omfamnade med sin kärlek världen att Jesus blev människa. Och där sitter vi idag. Att Gud vill föra oss samman. Så att när vi går inför tronen så får vi ta med oss hela svenska folket och säga, det kommer något nytt från himlen.
och det är redan gett in i många människors liv som inte finns här. Och du är en av dem. Du är mer än du kanske anar. Ska vi be? Vi ber. När 10 000 poliser är en som jobbar där vet att det inte räcker. Tack Fader att vi får se sanningen i vitödet utan att darra på manschetten, utan att vi springer och gömmer oss eller säger att vi har svaret, men vi säger att du är och du har svaret. Så därför så vänder vi oss till dig och tackar dig för att ditt svar väntar i kulissen. Och att vi ska få smaka vem du är och vad du har. Tack för att det är en ny tid. För var och en som vill ha en ny tid. Amen. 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 Tack Jesus.
kommer fram. Han har ett vittnesbörd att ge oss innan vi fortsätter den här underbara lovsången. Simon, you are from England but you speak Swedish. Välkommen Simon, han har ett vittnesbörd. Så innan vi fortsätter och sjunger och prisa Gud här så ska Simon få ge ett vittnesbörd. Gud välsigne dig. Ja, frid allesammans. Ja, jag heter Simon. Jag kommer från England, från Yorkshire i norra England. Ja, och ja, och you know, jag lämnade England för många år sedan, när jag var 19-20, många år sedan. Så åkte jag iväg till, till Israel. Men när jag växte upp, jag visste ingenting om Gud. Det har aldrig kommit inte i skolan eller någonting. Jag var inte Guds bästa barn, om man säger så. Jag var lite vild. Och men jag kom iväg till Israel och jag vandrade runt där, Egypten, Cypern, många olika länder så där. Och till slut kom jag här till Sverige. Och jag gjorde mycket jobb. Jag jobbade mest på båt och sånt. När jag växte upp i skolan, de sista två åren så fick vi gå i Maritime College. Då blev jag fiskare. Så när jag kom här till Sverige, då ja, jag hade två barn här i Sverige. Men ändå ingenting om Gud och sådär. Det enda jag kan komma ihåg var att det var en kille som sa till mig en gång. Han ville att jag spelade gitarr på hans möte. Och han började prata om att han skulle tala i tunga och allt sånt där. Och jag tyckte det lät mycket konstigt. Ja, det var bara konstigt. Och men jag bodde här i Sverige många år. Och men jag alltid ville resa. Jag hade det i mig. Jag ville gå ut och se världen. Så åkte jag iväg till Spanien. Så fick jag jobb på en gammal båt. En schooner. Det var en big deal, 1856. Jag sailed runt Spanien och Frankrike och där omkring. Och där träffade jag någon som började tala om Jesus till mig. Läste lite Bibel. Då blev jag intresserad. Jag började läsa böcker för att se om jag kunde... Ja, jag vill veta sanningen. Jag vill veta vad som finns efter den här livet. Om det finns någon mening med allting. Och en dag så var vi ut med den här båt. Och den blev slagen och blixt. Hela båten lyste upp som en glödlampa alltså. Det var. Och en av masten, den exploderade. Den var som tändsticka. Hela båten var förstörd. Så bestämde jag mig att åka iväg till Trinidad. I Karibiska en tjej där. Jag fick en son där ute. Jag gifte mig. Och så öppnade jag en internetcafé. Datacafé och... Och ja, efter jag hade läst så många böcker så var jag väldigt intresserad. Jag tänkte att det var någonting i det där med Jesus. Och jag bestämde mig att jag måste döpa mig på en gång. Det hade jag klart med. Jag kunde inte så mycket, men jag skulle döpa mig på en gång. Och kyrkorna där var lite knepiga. Jag har lite tatuering, så och det var så varmt där så hade jag kort på det. Man fick inte gå in i kyrkan och man inte tog bandage runt de här tatueringen. Och de sa till mig, jag måste döpa mig nu, jag bestämt mig. Ja. Och de sa, ja men då måste du gå någon bibelkurs och göra det här först. Så det vill jag inte göra, jag vill döpa mig på en gång. Så hittade jag en kvinnlig präst och jag sa, jag vill gå döpa mig, kan du göra det? Ja, hon tyckte det var helt okej, vi skulle
gå ner till havet. Och hon skulle döpa mig på en gång. Och så gjorde vi det. Och alla sa att du skulle känna någonting när du döper dig. Men det gjorde inte jag. Jag tyckte allting var som vanligt. Men jag fortsatte. Jag var ute och festade mycket. Gick på pubben, spelade biljard och sådana här saker. Men vi jobbade hårt. Den där datorkafé, det tog riktigt fart med den där. Det var kö med folk ner för gatan. Och vi byggde ett nytt hus med en stor simbassäng. Vi köpte bil från Japan och ja, blev som miljonär alltså. Det här fortsatte kanske 4-5 år. Och så gjorde jag inte som min fru vill. Jag var inte den kristen som de vill att jag skulle bli. Och så en dag jobbade jag i den här affären. Och två killar kom in och ville titta på mitt pass. Så visade jag mitt pass och de sa till mig att du måste följa med oss och gå till min Port of Spain, heter huvudstaden där. Vi går till Port of Spain till den här Migrationsverket, jag tror det heter så. Och så hoppade jag in i den här vita bussen med dem och ut i väg. Jag tyckte det var lite konstigt, men ingen fara, jag anade ingen oro eller något sånt. Men de körde mig till Port of Spain, men vi åkte inte till någon Migrationsverket. De körde mig direkt till en fängelse. Och de dumpade av mig i den här fängelsen. Jag förstod ingenting. Alltså, jag var helt livrädd. Jag inte varit i något sånt problem förut. Och de skickade mig i en liten cell så här, som var lika stor som en dubbelsäng eller någonting. Och för kanske 16 stycken där inne ibland. Det kom och gick mycket folk och det var, om ni tror hur illa det var mycket värre än så. Det var sådana här 1000 folk in ibland. Vaknade jag, de hade grävt in i benen. Och det var mycket tortyr råttor och det var hemskt eller. Det hände mycket som jag fortfarande inte pratar om så mycket nu. Jag såg människor i älslagen och det var riktigt illa. Och efter ett par veckor, jag tror det var 2-3 veckor eller så, det var svårt med tiden där, men vi låg på en concrete floor, det är betonggolf alltså. Och en dag kom en vakt och sa till mig att jag kunde få en kartong och ligga på. Det var en platt kartong så här. Och en kille, en annan fånge, han sa till mig, du måste kolla igenom för att de stoppar in rakblad. Så när man lägger sig ner då skär man sönder sig själv. Så kollade jag igenom den här kartong. Och då hittade jag en liten bibel. Bara så här står, du vet. Och då började jag undra, jag hade börjat ropa till Gud, för att jag hade sånt nöd, det var sånt problem. Då öppnade jag den här, då öppnade jag till en psalm. Jag lyfte mina ögon mot bergen, därifrån kommer min hjälp. En dag, det hade varit, det kunde vara bråk vilken sekund som helst. Man var alltid på vakt hela tiden. Man visste inte. Man fick stryk och hamnade på en, de kallade det för ett sjukhus, men det var inne i fängelse. Men det var mer som en hundkorg. Då satt de innan där och jag anade att det skulle bli problem. Det var fullt med folk i den här cell. Och så var det som om, det här är svårt att förklara. Det var som en, man såg som guld glitter i luften. Det var som om någonting öppnade.
Och den är guld och på min ljud. Den vilade på mig. Och jag kände en lugn alltså. Det var, jag visste att det här var Gud. Det var som att säga in i en annan dimension. Någonting som hade öppnat. Och det här, det ändrade mig. Jag plötsligt var jag glad. Och jag såg hur människor backade ifrån mig lite grann. Som om jag var tokig eller något. Och jag vet att det här räddade mig. Det här var andedop. Det måste ha varit. Och det ändrade hur jag såg på folk. Jag kände Gud kärlek i det där. Hur mycket Gud älskar oss alla. Och jag kunde se när folk blev addig. Jag kunde se hur de skulle börja bråka. Så jag kunde avleda det på något vis. Prata med dem lite. Och jag fick... De sa att jag alltid satt och läste den här Bibeln. Och folk skrattade lite. Men jag tror jag kunde vara till hjälp till folk. Ibland bad vi med folk. Men då satt jag där 8 månader till slut. Och då skickade de hem mig till London. Och jag hade inte varit i England på många, många år. Så bodde jag på gatan i London. Kanske i ett års tid. Men på grund av de här saker som hade hänt i fängelset, jag orkade inte leva med det här. Så började jag gå på droger där på gatan. Jag försökte bedöva mig själv. Och, ja. Så gick jag där i nästan ett år. Och då fick jag ett jobb i en kyrka. För att jag skulle göra om hela golvet, lacka om golvet. Då fick jag 100 pund för det där. Det var mycket jobb. Jag fick precis 100 pund. Då tänkte jag måste tillbaka till Sverige. En biljett med bussen till Sverige, det kostade 99 pund. Så jag hade 1 pund kvar. Så åkte jag iväg till Borlänge. Jag bodde hos min son en liten tid. Och då bestämde jag mig, jag måste få hjälp, så på grund av det här droger, det var i kroppen och jag mådde hemskt. Jag hade gått i en liten lägenhet ett tag och kanske efter 3 månader, där satt jag med gardinen stängd och jag tänkte att jag bara tagit med den här fängelscell med mig. Jag satt i samma ställe. Så la jag in mig på sjukhus i Falun och när jag kom dit, då hade jag bara en bibel och en gitarr. Och då började det hända riktigt under. Jag träffade en kvinna, en sjuksköterska som tog blod på mig. Hon kände en som hade haft tältmöte. Och så de fixade till att jag kom till en kyrka i Euros. Och sa, Bill och Marianne. Och de var ute evangelisera hela tiden och då började jag spela gitarr när de går ut nästan på helgen. Men jag mådde mycket dåligt. Jag låste in mig efteråt och satt i rummet. Så en dag kom vi till Maranata i Stockholm. Va? Och vi spelade där. Och den där församlings, den där gemenskap att man delar allting och söker Gud varje dag. Det vill jag ha. Så jag sa till dem, nu vill jag flytta in här. Och jag fick flytta in på en gång. Det var lite strul och sådär, men jag kom in till slut. Jag måste säga, Gud, ett tag kunde jag inte ens sova. Jag gick som en zombie. Det är många nätter kunde jag inte sova. Men det Gud lyftade bort det där. Jag bad till mig själv en dag. Så lyfte han bort den där. Och bit för bit har Jesus lett mig på rätt väg. Han lyfte bort dem. Jag har lite grejer kvar. Men jag märker när jag är här nu att någonting nytt händer här. Och det är lite konstigt. Ibland säger jag är glad för det som händer.
Och man kan tänka sig, hur kan man vara glad för att man har varit igenom tortyr och hemska saker, förlora allting i livet. Men det hade ingen betydelse. För att nu har jag Jesus. Så. Nu har jag evigt liv. Jag ser på saker och ting helt annorlunda. Inte det som är material, pengar och allt det där. Det har ingen betydelse. Det är hur vi tar hand om varandra. Och, ja. Halleluja. Så, men det fortsätter resan. Jag är så tacksam till Anders och Lovisa för det här. Det är så fint att vara här. Och det känns fri. Det känns som någonting händer här. Och Gud kärlek. Han älskar oss så mycket. Ja. Det är allt jag har att säga, tror jag. Halleluja. Ja, gott folk, det är dags att starta mötet och vi har haft en underbar timma här innan i bön och i lovsång och vittnesbörd. Och det här ska vi fortsätta med under konferensen. Nu vill vi hälsa dig hjärtligt och varmt välkommen till kvällens möte. Ni kommer från när och fjärran. Jag skulle vilja intervjua er nästan hur långt bort ni har kommit från. Undra vem som är kommit längst bort ifrån. Vem kan det vara? Ja, det är säkert flera av er. Jag ser ju de är från Långsjöbyn här, men det är inte så långt härifrån. Och så är det väl lite folk från Storuman och Vilhelmina och så. Och Sorsele är en bit ifrån. Och naturligtvis så vill vi också... Jaha? Ja, det är Nordnorge. Ända på... Vad heter platsen? Alta. Alta. Åh, oh, en applåd för Alta. Det var inte en liten resa. Välkommen. Du är med och hjälper här i konferensen och i köket och så här. Du är så behövd och välsignad. Så känner riktigt varmt välkomna nu. Och vi säger ett särskilt välkommen till Martin Rehn. Låt oss ge Herren en applåd för Martin Rehn. Vi vet att du har din hustru här och ditt barn. Är hustrun med i mötet någonstans? Hon försvann ut. Okej. Hon var ute. Så välkommen Martin. Vi tror att Herren kommer att tala genom dig på ett speciellt sätt ikväll. Vi förväntar oss ifrån Herren. Så nu ska vi sjunga oss samman. Och det bättre än så, det vet jag inte, men... Det blir Margot och Sture som kommer att leda oss. Och vi är så glada för er också. För den tjänst ni har för Gud. Så led oss nu i lovsång och tillbedjan inför Herren. Och känner riktigt varmt välkomna. Vi hade ju...